Kommer du ihåg filmen Måndag hela veckan som heter Groundhog Day på amerikanska? Den är toppen. Det är en av mina favoritfilmer. Det är mitt huvudtema idag, att vi är fast i en repris. Vad vill du prata om? Jag vill prata om ute- och innelistor. Varför kan inte vi inom ekonomijournalistiken göra en copy-paste på kvällstidningarna? Rulla vignett. Man får säga rulla vignett i sändningen. Det antyder framåtlutning, tror jag. Ja, det var. Och det här är, vad heter du? Jag heter Henrik Mittelman och du är väl Gabriel Mellqvist fortfarande, mannen med mustaschen. Ja. Och mycket är sig likt, fast det är 2026. Vad är sig likt? Nu kommer jag av mig bara för det. Ja, förlåt. Det här var mitt stora tema som är en jättesmart reflektion. Vi är mitt inne i rapportsäsong. När vi spelar in det här på torsdagen som vanligt så har Investor rapporterat och Christian Cederholm skriver att många av de marknadsförhållanden som rådde 2025, valuta mot vind, ökande tullar, avvaktande efterfrågan, oförutsägbar geopolitik, kommer sannolikt att bestå under 2026 Och så säger han att Investor kommer vara agila och manövrierbara och allt det där. Ja, Men agile and resilient kanske? Yes. Men det känns ju som att det här hittills är precis samma sak som i fjol. I år skulle konsumenten må bättre och i år skulle liksom konjunkturen ta fart. Men det vi har fått istället är liksom en ny Trump-röra som är precis likadan som den förra var. Och så har vi fått jättesvaga indikationer på konsumenten ifrån rapporterna så här långt i alla fall. Och det är därför du tänker... Kanske lite bitter och sur. För idag är ju en glädjens dag. Gåsen prövades under onsdagen. Gåsen skakade av sig. Det var lite sådär som man tänkte att rubriken i dagens börssur kanske skulle bli när gåsen tystnar. Men sen ändrades ju allting och nu är allting frid och fröjd. Allt är frid och fröjd. Jag har sett många har twittrat ut olika så här färdplaner, att man börjar lära sig Trumps mönster. Martin Guri skickade ut en till sina kunder, legendarisk aktiestrateg. Han skriver att punkt 1. Trump publicerat ett inlägg som liksom är tullar och hot. Och därefter så tillkännager man en ny stor tull, ofta på 25%. Under helgen trappar man upp tullhoten. Och det verkar vara väldigt viktigt att det här ska ske under en helg när börsen har stängd. Och så svarar alla på tullar och på måndagen så faller liksom börsen initialt kraftigt. Nu blev det ju på tisdagen för det var Martin Luther King i måndags. Och sen så är det press i ett par dagar. På onsdagen så kliver köpare in och utlöser ett lättnadsrally. Det är vanligtvis här som de smarta börjar köpa. Och bland de smarta där ingår inte Gabriel Mellqvist eller möjligen Henrik Mittelman. Och följande helg efter ungefär en vecka så skriver Trump att samtal pågår. Och sen är allt frid och fröjd och sen repeterar man igen. Möjligen kan man väl säga att den här gången gick det lite snabbare. Ja, det gick väldigt mycket snabbare och marknaden var ju lugnare också än den 2 april, också kallad Liberation Day eller snarare Inflation Day. Det här gick ju lite snabbare, det var lite lugnare, gasen skakade av sig det hela men gasen var lite rädd och orolig. Och sen blev allting frid och fröjd. Ja, exakt. Liberation Day Light. Det är lite som min tröja, om du ser här de blåa bandet, liberté. Egalité. Exakt. Och det är blått står för frihet, vitt är jämlikhet och rött är broderskap. Varför just de färgerna till de attributen, Henrik? Kanske för att jag befinner mig i vår franska poddstudio. Men du, över till gasen. Hur länge kan man hålla på liksom och skrämma marknaden nästa gång? Kommer alla då vara supersmarta? Det går ner 0,5%. Om han säger att, igår när jag såg halva hans tal igår, alltså det vill säga jag såg samma tal som 2025, samma repriser. Ja, fast han rantade ännu mer. Alltså för er tittare och lyssnare, om ni har tid och lust, så det är fascinerande. Det räcker med en halvtimme, men han hoppar fram och tillbaka mellan olika delar. Kinesiska vindsnurror som dumma europeer köper. Varenda gång de snurrar så kostar det $1,000, säger han. Och sen blandar han ihop Grönland med Island och sådär. Men
om han liksom nästa gång, om han nästa vecka får för sig att han också ska äga, vad vet jag, Island. Går börsen ner då en halvtimme och 0,5% och sen tänker man gasen och så tänker man taco. Trump always chickens out. Ja, så verkar det ju vara. Jag var med vi gjorde ett extrainsatt ekonomibyrån i SVT i måndags och då var ju börsen bara ner 2%. Så det kanske var, i efterhand var det väl prematurt då. Men två makroekonomer var lugna och sa att det här är Trump, det här är som man brukar göra. Och jag felaktigt hävdade att nej men, nu den här gången är annorlunda för att om man har förhandlat fram en massa avtal och sen visar han att han kan liksom riva upp de här tullavtalen och hitta på nya grejer när som helst, då tappar man ju all trovärdighet. Och någon gång måste ju marknaden tycka att det här är inte hållbart. Att vi ska leva i den här liksom torktumlaren. Det är en torktumlare och därav lite måndag hela veckan. Jag har varit och lyssnat på ett seminarium i Davos. Oj, har du varit i Davos? Nej, eller har du, nej. Du har surfat i Davos i din webbläsare? Exakt, jag surfade till Davos. Men ett väldigt intressant seminarium som The Economist höll i med Kenneth Rogoff, alltså den väldigt kända nationalekonomen. Ja. Och det var en diskussion om dollarn och dollarns roll. Och man får ju säga att under Donald Trumps tid så har ju börsen gått upp som bekant. Och även ifall räntorna har hickat till, ibland statsobligationsmarknaden har hickat till och vi har fått lite räntor upp vid olika tillfällen och räntor upp som en katalysator för Trump att backa och göra sin taco. Men dollarn har ju verkligen försvagats. Alltså 9-10% mot handelsviktad korg av valutor. Jag ska inte avbryta, men jag tyckte det var intressant när börsen gick ner i början av veckan att dollarn samtidigt försvagades. Det är ju lite omvänt. Vi har pratat om det omvända i att guldet går upp samtidigt som börsen går upp och nu hade vi det omvända i att dollarn går ner samtidigt som börsen går ner. Exakt! Men precis så. Alltså, du är en stor nationalekonom. Kenneth Rogoff var inne lite på samma sak. Alltså, vid en kris... Det är många som jämför oss. Ja. Jag förstår det. Jag vet att när Nobelkommittén sammanträder så är det är Rogoff och du och några till som diskuteras. Fortsätt. Men liksom just det här att om en kris kommer så brukar ju dollarn lyfta, men inte denna gång. Och han har en väldigt skeptisk inställning till dollarn framöver, trots att den ju har gått ned så mycket som den har gjort. Alltså dels menar han liksom att han uttryckte det väldigt roligt att USA är ju kung över ett mindre kungadöme. Och det kan man säga att det är de ju lite grann eftersom fler och fler överger dollarn som sin valuta. Det var ett exempel på i Kina att för 15 år sedan så var nästan ingenting av deras export var denominerat i något annat än dollar. Liksom. Och nu är det vad det var, 30%. Som är i egen valuta. Så dollarns roll har ju liksom devalverats och det är ju flykt från USA. Det är ju ändå ett potentiellt så att säga vapen som vi får se om man vill använda det, men man kan ju från politiskt håll sända signaler om att förvaltare i Europa kanske ska fundera på det här, hur man allokerar kapital och så vidare och kanske att man som förvaltare vill. Plus att det andra är ju, om Trump är så här oberäknelig och ingen stoppar honom så det kanske man rent ärligt vill dra ner lite på sin exponering där saker börjar bli väldigt stökiga i USA. Så att det skulle väl vara rimligt egentligen. Men du såg att Alecta hade sålt en massa statsobligationer, amerikanska. Ja, och man kan väl säga den rubrik jag studsat på mest i veckan var ju den här danska pensionskassan, akademikerpension. Det var ju små pengar, var det 100 miljarder. Men ändå symboliskt intressant att en liksom skandinavisk pensionskassa sålt av och Alecta verkar ha gjort samma sak fast mindre dramatiskt. Man kan ju också sälja av genom att låta bli att köpa nytt när obligationen löper ut förstås. Ja. Men väldigt intressant. Alltså, vad hade du gjort om du och Rogoff och jag hade suttit där på Alectas någon sån allokeringskommitté? Vad hade du velat göra?
Alltså sluta allokera pengar till amerikanska statspapper eller fortsätta allokera pengar till amerikanska statspapper? Det är frågan. Ja, det är frågan. Det är en fråga, och sen är den andra frågan, påläggsfrågan är ju om man är så jäkla förbannad på Trump. Om man är dansk så ligger det extra nära, om man är dansk pensionsförvaltare så kan det ju den logiska frågan du nämnde och sen den känslomässiga frågan. Vill jag stödja det här landet? Vill jag stödja världens största armé om de pratar om att invadera mitt hemland? Det kanske man inte vill. Man kanske inte vill köpa deras lån just då. Och det kanske inte Sverige vill heller om man har blivit utsatt för liksom ett offensivt tullhot. Exakt. Och sen plus naturligtvis de farhågor vi väl alla känner att vi kommer få en centralbankschef i USA som är en Trump-lojalist. Och det är inte första gången ett land får en sådan centralbankschef som är lojal mot regeringschefen. Men alltså, de kommer väl antagligen ha en orimligt låg ränta under lång tid och då kommer vi att få inflation i USA. Ja, det kommer vi få, för han kör ju, det har vi snackat jättemycket om. Och hög lång kurva och fortsatt låga korta. Tvååringarna har ju inte rört på sig. Korta räntor i USA har ju stått still i den här veckan. Men en brantare räntekurva till glädje för banker som tjänar mer pengar. Varför är det bra för banker med ingen För de har ju jättemycket inlåning som de inte behöver betala någonting för att vi konsumenter är medvetna om att det inte finns någon vidare ränta från centralbankens sida. Och sen så tjänar de pengar på att låna ut på lång sikt. Och då får man mer betalt. Så det är ganska bra, för banker är det inte helt fel. Men vad händer om vi tappar tilltron till USA? Alltså statsobligationsräntor upp, där går väl smärtgränsen antagligen för Trump? Antagligen, om man inte blir knasigare och knasigare. Det finns ju en sådan farhåga. Men jag vill inte heller att den här podden... Vi har några lyssnare som tycker att vi är för Trump-fientliga. Och nu känner jag att jag brukar ju vara Trump-försvararen i vårt gäng. Men jag har tappat lite geist. Ja, exakt. Eftersom jag blev väldigt orolig av det här. Jag har en börslunchspaning, eller jag har en liksom allmän studiospaning. Marknaden gillar ju det de ser. Jag har faktiskt en bild jag kan visa dig nu som visar att börsen har gått väldigt bra under Trumps första år, men det gick ännu bättre under Trumps första år. Alltså första gången han var chef för Vita huset så gick börsen upp ännu mer och techsektorn gick upp ännu mer. Men eftersom de flesta bedömare tycker lika, de flesta bankexperter och analytiker tycker ganska lika, så upplever jag att de flesta, till och med i Sverige, ändå har gillat, man har rynkat på näsan men gillat det som händer på börsen och det som sker i ekonomin. Men den senaste veckan tycker jag att jag har märkt ett skifte utanför sändningarna i liksom mellansnacket med experter som jag inte vill namnge. En framträdande nationalekonom sa att vederbörande var orolig för sina barns framtid och frågade hur jag såg på mina barns framtid. En annan förvaltare sa att den personen var orolig för att Trump försökte starta ett inbördeskrig, om man tittar på det som sker i Minnesota, för att slippa hålla mellanårsvalet i november som nu ser ut att vara inte gynnsamt för honom. Det här är liksom två uttryck för allmän oro, men det kom från etablerade ekonomer och förvaltare på ett sätt som jag inte är van att höra ens i mellansnacket. Sen är folk tillrättalagda när de pratar i rutan och i sändning. Särskilt de som jobbar på stora banker. Men jag har ändå noterat ett tonskifte och en ovanligt stor oro i kulisserna den senaste veckan. Och den vill jag förmedla till lyssnarna utan att veta riktigt vad jag ska göra av den. Intressant. Och sen slutligen undrar jag säger ju alltid till dig, Henrik, att vi inte ska börja med det stora ämnet. Vi ska småprata om små saker först och sen komma in på den här tunga Trump-pucken som är så tråkig för alla säger samma sak. Ja, exakt. Just det. Men jag har också spanat i vad det här gör med konsumenten. Konsumenten ska återhämta sig 2026. Om det pågår liksom någon slags nordisk invasion från USA, då känns det som att det inte är bra för konsumentåterhämtningen. Fast tror du verkligen det? Alltså, är det inte räntan som styr alla människans äventyr?
Nej, det tror jag inte. Jag tror att ett stundande krig och en okänsla av uppgivenhet inte är bra för liksom, förlust. Men det kan också vara lite carpe diem. Jag menar, varför hålla på att spara nu om jorden ändå ska gå omkull? Liksom? Ja, det är intressant. Men då tror jag det ska tippa lite brantare utför innan man börjar tänka liksom, innan man börjar tänka sovjetiskt som du sa förra gången. Att, ja, just det. Fredrik Möllers citat. Ja, hur är det idag? Det är sämre än igår, men bättre än imorgon. Bättre än imorgon. Då är det bara att shoppa loss. Men det är också intressant. Jag tänker mycket på det med, alltså vi ska inte bara tjata USA, men det är intressant för marknaden. För att den faktor man ska hålla mest koll på som börsintresserad, det måste ju vara långa amerikanska statsobligationer. Och där är det ju inflationsutsikterna som är de viktiga. Och det är ju otroligt viktigt också för Donald Trump. Inflationsförväntningarna menar du? Eller? Ja, utsikterna för inflationen framöver och vad folk förväntar sig om inflationen. Och det var ju uppenbarligen det som styrde rätt mycket av valet, som gjorde att Donald Trump blev vald förra gången. Eller att man upplevde att priserna var för höga och att låg affordability. Och det har inte blivit bättre och det är det som tynger opinionsmätningen i USA. Ja. Och tyvärr har jag dystra besked till dig, Henrik Mitterman, och till lyssnarna. Ni kanske ska sätta er ner om ni är ute på joggingturen. Men jag verkar betala nu 62 kronor styck för en snittsemla på Bättre konditori i Stockholm när jag är ute och mumsar, som jag gör i januari. 59 låg liksom motsvarande elitsemla i Stockholm på förra året. Det är liksom 5% i runda slängar. Men vad sa du? Från 59 till... 59 till 62. Det till 62, okej. Okay. Ja. Jag tyckte du sa 65. 5% än 10. Ja. Men, och jag har tänkt mycket på varför. Vetepriserna och mjölkpriserna är låga. Elpriserna har inte varit så höga. Jag tror inte att lönekostnaderna för bagerierna har gått upp 5%. Jag vet inte hur liksom löneinflationen ser ut. Inflationen är i alla fall, som vi ju alla vet, nära 2%-målet. Eller i alla fall nära 3%. Så att, någon slags liksom fortsatt matprishöjning upplevs även i Sverige, Stockholm, när det gäller semlor. Och jag tror att precis som kaffepriser och kakaopriser som inte är viktiga för hushållsekonomin för de allra flesta, så tror jag att vissa symboliska prishöjningar känns och gör att man upplever maten som dyrare. Ja, det är det ju. Men om vi tänker utifrån ett börsperspektiv, är det inte så att många nu har fått smak för det där med prishöjningar? Nu ska vi kunna lyfta våra marginaler och det lyckas de ju ganska bra med. Jag tycker Essity var en ganska intressant rapport. Alltså lägre omsättning, men... Bättre marginaler. Story of the rapportsäsong. Exakt, det är the story of the rapportsäsong. Eller hur? Alltså det är otroligt intressant. Det är tillbaka till dina semlor. Det är ju precis det. Ja, det är det. Tyvärr är jag bitter för att jag satt på torsdag morgon i börsfrukost och läste SVT-rapporten och tänkte, men det här ser ju rätt bra ut. Den här aktien ska nog upp 1%. Och sen var den liksom ner rätt mycket. När vi spelade in den här är den ner 4,5%. Stackars Ulrika Kolsrud. Det måste vara motigt att behöva se kursnedgångar på sina första rapporter. Även om det här är mycket konjunktur, mycket valuta och mycket liksom företrädare förstås. Så kan det inte vara så lajbans. Nej. Har du kvar din aktie? Nej. Och det var kanske lika bra. Jag frågade apropå konjunktur så frågade jag eller konsument, hur mår Skistar-familjen? Jag tänker det är lite spännande eftersom det är liksom, jag menar, vi har pratat mycket om Thule-familjen, men vi verkar inte ha så mycket kontakt med Thule längre. Så att det är roligare att prata med Stefan Sjöstrand på Skistar. Han sa att jag är i skidbacken, det kommer en liten kort film om några minuter. Vad trevligt, kanske en videohälsning. Perfekt. Ja. Vad roligt. Men jag tror... han är alltid optimist. Så han är lite som mitt Rish-index när jag försöker mäta konjunkturen på Rish. Det finns alltid 40 miljonärer som har råd att gå dit. Och Stefan är alltid optimist. Han har pratat mycket om att folk bokar senare. Men när vi pratade sist så klagade han över att det inte var någon snö på gatan i Stockholm i samband med den senaste rapporten. Och det har det ju faktiskt blivit sedan dess. Det har ju blivit några ovanliga fina vinterdagar på Gärdet. Det är väldigt mycket folk. Längdskidspopulationen i Stockholms innerstad har ju gått upp markant de senaste veckorna. Väldigt mycket folk som ska till Gärdet eller vart de nu åker, stadion antar jag, och åker längdskidor, går omkring med lagg in i stan. Jag tror att det är bra för Skistar
på marginalen, att man blir mer sugen på att boka en fjällsemester. Det är också en utmaning för semmelförsäljningen som jag återvände till i den här podden. Jag pratade med Sveriges konditorer och bagare tidigare. Och de säger att det är bra om det ligger snö på gatorna, då vill folk äta mer semlor. Då blir man liksom i semmelstämning och skistarstämning. Jag tror att de går hand i hand. Semlor och skistar går hand i hand. Ja, men det kan du nästan tatuera. Jag ska göra det till nästa gång. Men det blir spännande att se vad Stefan säger. Vi kan väl lägga in det här ifall vår producent Robert accepterar. Ja, men god morgon magiska Gabriel och Henrik. Hälsar jag från ett fantastiskt och vinterklätt Sälen. Och det hjälper ju också Skistar på lång sikt eftersom vi är relativt snösäkra och vi har också beslutat oss för att investera ännu mer i snösäkring. Och precis bakom mig här har vi en damm som ligger väl dån där bakom, och den här dammen den innehåller väldigt mycket vatten och det här vattnet behöver man för att producera snö, och vi har också beslutat oss för att investera ytterligare en damm här i Tandedalen, ännu fler pumpstationer i Trysil och framförallt ännu mer snöinvesteringar. Så det känns väldigt positivt när det gäller snöläge. När det gäller gäster då, vi har haft riktigt bra start på året. Vi har haft 31 stycken all time high. Hade vi haft lite mer snö i Sälen och Trysil hade vi garanterat också slått ännu fler all time high. Så Skistar-familjen mår bra och vi är också väldigt, väldigt nöjda med hur säsongen har börjat men också hur den ser ut framåt. Vad önskar vi Stefan Sjöstrand och Skistar? Vi önskar dem all lycka till, alltid. Jag kommer in som en pessimist snabbt, förlåt att jag avbryter. Jag har hört, det är en brevskrivare till oss som säger att jag blivit bättre på att inte avbryta Henrik Mittelman. Så jag är ledsen. Jag såg det. Nej, det gör du inte alls. Nej, men annars, vi har ju fått en del rapporter när vi spelar in det här. Jag tycker att konsumentkänslan hittills är ganska ljummen till sval. När vi bandar det här i Lyko ner, inte på Rapport utan på en Danske Bank-analys, men Creades pratade om att Instabi bland annat har gått dåligt. Apotea har vinstvarnat. Jag tycker liksom flera danska kosmetika signaler har varit dåliga. Det har varit liksom mjukt på konsumentsidan i rapporterna hittills. Vi får se hur det blir sen. Essity's rapport var ju bra för marginalen var upp, men försäljningen var ju ändå negativ, får man komma ihåg. Absolut. Och så har vi den här valutaeffekten som har slagit mot många bolag, och när vi spelar in det här kostar en dollar 9 kronor och 8 öre. Det är roligt för mig som gillar att resa till USA, men det är inte bra för Rapport. Det är mer dåligt än bra för rapporterna framöver, får vi ändå säga. Ja, sant. Vi ska inte glömma den där dollareffekten. Vi tror att vi liksom har lämnat den, eller vi känns som att vi har lämnat den bakom oss. Men det ska vi inte göra. Och om Kenneth Rogoff, denna stora nationalekonom som jag ju då lyssnade på, om han har rätt så är det fortsatt dollarförsvagning som tynger många svenska bolag. Alltså jag tror att jag har ätit lunch med Kenneth Rogoff, men jag är inte helt säker. Det är så många du har ätit lunch med. Ja. Men han är het. Jag måste jag har i alla fall jag har för mig att jag intervjuat honom på en konferens i USA i något sammanhang. Ja, men det kan mycket väl stämma. Och jag har för mig att vi får klippa bort det här med att svamla, men jag har för mig att han hade samarbetat en hel del med Riksbanken och tyckte det var ganska trevligt att jag var svensk. Exakt. Han gjorde någon utredning för Riksbanken, och jag tror generellt att Riksbanken får många heta nationalekonomer att komma när de kallar. För att man vill ju gärna vara i närheten av Nobelpriset. Ja, det vill ju Donald Kenneth Trump. Rogoff vi ska inte prata het. om det, men har du noterat att Donald Trump verkar vilja vara i närheten av Nobelpriset? Jag har noterat det. Och det för mig osökt in på min inne- och utelista. Ja. Som jag utlovade. Jag tänkte häromdagen när jag satt och skrev en krönika att varför gör inte vi ekonomijournalister lite som kvällstidningsjournalisterna gör och har lite inne-utelista? Och så jag bestämde mig för att börja spana lite på det. Jag tänkte du kunde hjälpa till lite. Grönland får man väl säga är hett. Ja, det är ju smältande hett får man ju verkligen säga. Har du kollat in Grönlandsbanken någonting? Ja, jag såg det. Du skickade ut någonting om det. Meme-aktien som är upp 50% bara för att den heter någonting med Grönland. Det är ju fantastiskt. Ja.
Det är jättebra. Men det är också roligt det där med att man pratar om den här rika tillgången på mineraler. Jag hittade här vårt första avsnittet av Finansmagasinet. Det ser ut så här. Och det är då vår reporter och fotograf som var på Grönland för ett år sedan och bevakade just den ön som ju var het redan då. Ja. Och konkluderar att raggargissningen är att det är väldigt svårt att få tag på mineraler när man måste borra genom 2 kilometer is. Men i varje fall. Men Grönland är hett. Europa tycker jag är hett. Alltså responsen från Europa nu är ganska fascinerande. Och vi noterar till exempel, som vi tog upp i Börssurf förra veckan, PIMCO, världens största obligationsfond, som allokerar mer pengar till Europa, mindre till USA. Medelstora bolag tycker jag också är en het trend. Du visade upp en fin graf över Russell 2000 som ju slog nya all time high. Så rallyt har liksom breddats, tänker jag. Rallyt har breddats. Ja, fast jag tror min motargument skulle vara att vi är på väg in i ett reprisår på 2025 och då kommer rallyt att smalnas av igen på slutet. Men jag hoppas att du har rätt. Och det finns tecken på breddning. Det har du ju faktiskt. Där är vi ju faktiskt helt överens. Ja. Däremot vet jag inte hur det är i Sverige. Småbolagsindex i Sverige har väl inte rosat marknaden precis. Nej, och alltså småbolagen ligger definitivt hett på min utelista. Fortsatta utflöden ur småbolagsfonder. Många känner sig kallade och sätter upp nya fonder och det är vi glada för och vi önskar dem alla lycka till. Men än så länge väldigt stora utflöden. Ingen vändning, åtminstone inte i statistiken. Och apropå småbolag, 2 förlorare som jag har reagerat på i veckan är Kinnevik och Svolder. Svolder som är ett egentligen omtyckbart bolag som investerar i en liten småbolagsfond som är börsnoterad själv. Och Kinnevik som förstås har en massa onoterat techinriktat. Kinnevik var ju ner rejält, var ju ner nästan 10% under Trump-oron tidigare i veckan, är ner 7,2% hittills i år. Där verkar liksom inte småbolagskärleken ha infinit sig. Och det kan ju vara, jag menar många av de här förvaltarna som du pratar med i Börslunch till exempel, de tycker om sina bolag men de har ju inget annat val än att sälja om deras kunder tar ut pengarna. Så det blir ju tvångsförsäljningar från deras sida. Jag har en säljspaning. I samma veva som Kinnevik var ner så mycket var Investor ner väldigt mycket. 4-5% är mycket för ett sånt bolag. Trots att det bara var allmän börsbäst. Det var liksom inget Investor-specifikt. Och då sa Lars Söderfjell i en artikel här på e5.se att många fondförvaltare använder Investor som en liten likviditetspost. Ifall man vill möta utflöden eller minska aktieexponeringen så har man en post i Investor som är lätt att flytta på. Så det blir en ganska volatil aktie i dåliga tider. Väldigt intressant. Lärorikt för mig, tycker jag. Väldigt intressant. En bubblare på min innelista, det är ESG IRL. In real life. Exakt. ESG som ju var så hett för några år sedan. Environment, social governance. Hur man liksom ska styra bolag. Att bolag ska vara gröna och sköna och sköta sig bra. När hållbarhetstrenden var som starkast så tänktes det ju kanske lite mindre och allt grönt var skönt och elbilar var liksom det hetaste och grönt stål och så vidare. Men jag tänker kanske kan 2026 bli året då vi pratar om hållbarhet på riktigt och hyllar de där bolagen som rent faktiskt gör bra grejer, förutom att de naturligtvis ska tjäna massor med pengar och frälsa aktieägarna med fina utdelningar. Men jag tänker till exempel, här sitter jag i Frankrike framför ett fönster som är risigt. Det blåser rakt in. Alltså sättet att spara energi här är ju till exempel att byta ut fönster. Det är jättebra. In vido. Ja. Vi behöver ren luft
från Helsingborgs stolthet, Nederman. Vi behöver energisnåla lampor, inte alls sånt här skit som finns här, utan vi behöver fina lampor från, vad vet jag, svenska Fagerhult som gör att vi kan spara energi. Jag tänker det kanske blir en revival av de där bolagen som gör gott. Jag skulle kunna... Och så ska de gärna tjäna pengar också. Flika in då att jag tror ju på en revival för vindkraft. Ørsted vann ju en rättsprocess i USA och fick fortsätta bygga ett projekt där som Donald Trump försökt stoppa. Han avskyr vindkraft, men jag tror att Peter Thiel kommer övertyga honom om att vindkraft behövs eftersom vi behöver all energi och all el vi kan i den här AI-boomen. Och då kommer även, tyvärr motvilligt, även miljövänlig kraft att bli viktig. Så kanske får en ESG-seger där i ditt resonemang, Henrik. Ja, intressant. Ja. Och sen har vi den norska stoltheten, Tomra. Tomra som ju gör pantmaskinerna. När man går till sin affär. Du går väl till Coop och jag går till ICA. Eller hur är det? Jag går till Hemköp. Fast okay. Som riksvänster borde jag kanske gå till rörelsen lite oftare. Jag handlar mycket på Coop, det gör jag faktiskt. Ja. Men Hemköp Torsplan är ju en fantastisk mataffär. Det är en fin butik. Och väldigt bra systembolag. Roligt att du frågar, Henrik. Systembolaget Torsplan är ett av Sveriges bästa. Vet du hur många systembolag det finns? 500? Ja, ganska nära. 430-470 utskänkningsställen ungefär. Vet du hur många satelliter det finns i omlopp runt jorden? Nej, ingen aning. Det är ingen som vet, men mellan 13 och 30 000 beroende på hur man googlar. Och hur många är Nackamasterna? Jag vet inte. Man bara tänker, alltså det är bara i börser man lär sig så här mycket. Men tillbaka till Tomra. Norska stoltheten Tomra, ägt av Latour, eller Latour är huvudägare, så vi kan väl reclaima Tomra lite grann. Men de gör ju då pantmaskinerna. Och vi är väldigt duktiga på det i Sverige, man är det i Norge, man är säkert i en del andra länder. Men till exempel här i Frankrike finns det ju ingen som helst pantidé. Det kommer att komma. Det är klart det gör det. Alltså det här är liksom ESG på riktigt. Det kommer att komma. För att det är liksom rationellt. Och då kommer det att vända för Tomra, menar du? Det här var ju en riktig favoritaktie som kraschade. Alltså vad vet jag ifall det kommer vända för Tomra, men jag menar att de har liksom en makrotrend med sig, och det har Fagerhult också med belysningar för att vi vill ha energisnål belysning. Du har Inwido också med sina fönster, Nederman med sin ren luft och så vidare. Och så vidare. Jag tänker, det här kanske kan bli, de kanske kan få en revival, den här sektorn, ESG, IRL. Du tror med på oljebolagen? Ja, Plaid, jag tror med på Plaid. Vilken rapport! Oj, omsättningstillväxt på över 40%. Apropå, där finns det väl i alla fall en belysningskoppling. Du nämnde Fagerhult. Ja, verkligen. De är väl väldigt duktiga, har jag förstått. De är extremt duktiga. Det är en riktigt småspararfavorit också. Dina bolag är ju mer trygga, riktiga bolag, och Plaid får väl ses mer som en småspararraket. Jag glömde en sak. Lars Söderfjell som jag nämnde sa också att han hade varit i USA nyligen, och att många företag sa till honom där att de skickade vidare prisökningar apropå inflationsspaningar. Amazon vittnade också om att priser går upp på grund av tullarna för att liksom knyta an till dina gamla tullspaningar. Och Jamie Dimon, han verkar vara den enda som vågar kritisera Trump nu för tiden i det här totalitära skiftet som vi avgör oss över. Han säger att folk inte verkar tycka om att se 5 vuxna män som spöar en gammal tant, och att vi borde lugna oss lite när det gäller ilskan kring immigration. De där reflektionerna hörde hemma till resonemang som du har kört för 20 minuter sedan, men jag kom på dem nu. Nej, så tänkte jag absolut inte. Avslutningsvis på min inne-utelista. Fastighetsaktierna är ju fortfarande ute. Men det är fascinerande att titta på obligationsmarknadens bedömning av fastighetsbolagen. Alltså ni hade ju Marie Renman. Nej, nu får du lägga ner. Det där har vi ju hört för länge sedan. Obligationsmarknaden älskar fastighetsbolagen, men börsen gör det inte. Men de gör det ännu mer. Alltså det är liksom rekordlåga
Ja, nu ändrar jag mig. Jag tycker det var en bra spaning. Ja, men det var ju en bra spaning. Ja, det var det. Det är fascinerande hur obligationsmarknaden bara liksom älskar fastighetsrelaterade aktier. De tycker att kreditrisken är obefintlig. De lånar ut pengarna till de här på ett sätt som vi inte har varit med om tidigare. Men man vill inte äga aktierna. Det är dags att utfärda en varning på kreditsidan tycker jag. För att det gäller ju verkligen som du säger fastighetsobligationer. Men överlag är spreadarna, alltså riskpremien på kreditsidan väldigt, väldigt låga. Och de är för låga. Precis som man pratade om att börsen är för högt värderad så är liksom spreadarna för låga på krediter. Och det beror inte på att det går så himla bra, utan det beror ju på stora inflöden under hela förra året. Det var lite lägre inflöde till kreditfonder just i december. Vi fick statistik ganska nyligen. Men det har ju liksom rusat in många miljarder i de här fonderna så de måste köpa allt och pressa ner priserna för mycket. Jag tror inte det finns så mycket uppsida där så att säga som för en investerare. Nej, det är mycket möjligt att ha rätt. Ja, men det tror jag faktiskt. 16 miljarder in förra året, 24 miljarder in 2024. Så försiktigt. Jag tyckte det var väldigt intressant i Börslunch häromdagen när Louis Landeman och Marie Renman diskuterade med er om att många utländska låntagare gärna beger sig till Sverige och emitterar sina obligationer, trots att det liksom inte... de borde kunna göra det i något annat land, men här i Sverige slipper man en del dokumentation. Och vilda västern. Nej, exakt. Ja. Det är väldigt intressant. Ja, men det är bra och det pressar ner spreadarna, men man blir liksom lite orolig samtidigt när man hör det. Vill du höra veckans crazy-nyhet som liksom försvann i Donald Trump-bruset? Ja. En analytiker på Bank of England, alltså den brittiska centralbanken, har uppmanat bankens chef att förbereda sig för en finansiell kris i händelse av att USA bekräftar existensen av liv på andra planeter. Det här liksom bubblade upp i den 18 var det väl i måndags då. I brittisk press, brittiska The Times är att förväxla med Financial Times, söndags var det. Och försvann helt förbi. Jag tyckte det var en kittlande tanke att man på något sätt ska en scenarioanalys för UFO-påverkan på börsen. Ja, jag lyssnade på vår egen podd Sikt, där det också var mycket rymdspaningar. Så här lät det. Så i rymden gäller inte spänning mellan länder, konflikter, krig. Det påverkar ju förstås, men man kan välja, om man är tillräckligt benägen att vilja ha den där rymdstationen, då måste man samarbeta. Det går inte annars om inte länder skakar hand med varandra till exempel. Och man är väl tillräckligt villig att ha ISS uppe kvar än så länge för att det ska trumfa andra nationella konflikter nere på vår jord. Jag tyckte det var en väldigt fin reflektion att vi kan vara kompisar åtminstone i yttre rymden eller i närmare rymden kanske man ska säga. Jag ska sluta säga vet du och sen fråga siffergrejer för det är hopplöst. Det är riktigt taskigt att göra så. Jag ber om ursäkt. Men ISS är ju en rymdstation men det är också ett danskt service-, städ- och underhållsbolag. Jag var tvungen att kolla hur ISS har gått eftersom samma bokstavskombination nämndes i klippet och den är upp 83% på 12 månader. En otrolig resa för den typen. Det här är den typen av tråkaktier som jag fascineras så mycket av. Som teleoperatörerna som har rusat på börsen. Storebrand i Norge, nu är väl Storebrand kanske lite finans och lite expansivt, men försäkringsbolag. Och också tråkigt servicebolag rusar 83%. Det är lite som guldet, att det säger att det finns, vi har en gåsmarknad. Men det finns många som är oroliga som vill köpa säkra grejer ändå, tror jag. Exakt, men uppenbarligen så vill man inte köpa Essity trots de fina marginalerna. Men det måste ju vara försäljningsvolymen då som man är oroad för. Kanske beror det på, jag har inte lyssnat på kolet, kanske är det segmenten där, alltså att konsumentsegmentet är svagt. Huhtamäki skulle kunna vara, alltså de börjar ju se ganska billiga ut de här. Jag vet att man kanske inte ska jämföra Essity och Huhtamäki, det är lite olika saker, men börjar se kittlande ut. Jag sa samma sak om Rottneros för några månader sedan som sen vinstvarnade och rusade. De var ner 25% senast innan det var en riktig
Alltså det är tråkigt att se, för vi önskar ju alla lycka till. Vill du höra? Men det har varit en svår utveckling för Rottneros. 82% ned under de senaste 2 åren. Men Rottneros-aktien är som en val, sa ju Björn Wilke. Den simmar långt under ytan, men då och då kommer den upp och hämtar luft innan den återvänder ner. Jag tror att det är alltså nu på 2,25 va? Rottneros Varför inte? har jag ju släktband till och jag kommer att tänka på en gammal historia ur familjekrönikan apropå att Machado, oppositionsledaren i Venezuela, gav bort sitt Nobelpris, gav bort medaljen till Donald Trump som suktar efter ett fredspris. Sedan kom han ändå att skriva ett brev till Norges premiärminister och beklaga sig att han inte fått priset på riktigt och därför så kommer att strunta i fred. Men det slog mig att Värmlands stolthet Selma Lagerlöf också gav bort sitt Nobelpris, eller hon gav bort medaljen, det var ju då ett litteraturpris, inte ett fredspris, en gång i tiden för att stödja Finlands sak i vinterkriget. Jag vet inte om hon lät smälta ner den och gav bort guldet eller exakt vad som hände medaljen, men barnens morfars morfar Svante Paulsson ledde i alla fall en insamling för att köpa tillbaka medaljen till Selma Lagerlöf. Och som jag minns det så finns det nu på Mårbacka. Jag är inte säker på om man lät göra en kopia eller om man kunde köpa den riktiga medaljen, men den återgavs i alla fall till henne symboliskt. Jag vill jättegärna åka till Mårbacka. Det kan jag varmt rekommendera. Och besök Rottneros Park när det ändå är igång. Det kanske vi kan göra när vi ska på vår Dalarna-turné. Vi kan nog spela in börsor från Rottneros Park. Värmland också. Eller trevligt. Eller från Mårbacka. Ja, det var det bestämmer vi. Ja. Jätteroligt. Men du ska ännu längre bort. Ja, jag ska till Peru och ambassadören säger att han kan fixa in mig på börsen i Lima och att vi kan sända börsor därifrån. Problemet är ju att tidsskillnaden, vi spelar in börsor klockan 10 och då är klockan alltså 04 och då vet jag inte om någon vill, jag vet inte hur goda kontakterna är i den peruanska huvudstaden, men jag tvivlar på att någon vill gå upp och släppa in mig där klockan 04. Nej, men jag fattar. Men om vi liksom tar det klockan 2-3 svensk tid. Då kan vi sitta där. Annars får jag sitta på ett hotellrum eller en Airbnb-lägenhet eller vad det nu blir. Apropå exotiska länder i Västerled. Vi hade en norsk gäst i Börslund, Philip Sissner heter han. Han är storägare i Ellos som har varit ett riktigt haveri på obligationssidan. Jag köpte en gång en möbel på Jotex som ägs av Ellos. Det är någon slags möbelhemtex där det alltid är rea. Och de smsar mig varje dag och pratar om nya erbjudanden. Tydligen går det inte så himla dåligt i alla fall. Och han säger att Ellos ska till börsen så småningom. Vi får se hur det blir med det. Intressant. Du, är Ellos, är det Borås också eller? Ja, är det inte det? Är det basen där? Liksom postorderkatalogen från mina barns dagar. Ja, men det är det jag tänker också. Och så tänker jag också på Borås, vilken framgångsresa det är. Jag tror många tänker liksom, men det var jobbigt under tekoindustrins kris och sådär. Och det var, så flyttade man ut produktion och så blev det jättejobbigt för Borås. Och det är också en del av storyn. Men det finns en framgångsstory i Borås som är anmärkningsvärd. Jag träffade faktiskt igår en man, Jan Veres, som är vd för ett tryckeri som heter Just Nu. Just Nu-tryckeriet finns 13 stycken Just Nu-tryckerier i Sverige. Och med bas i Borås. Just Nu tryckeri. Exakt! Och väldigt intressant, vet du vad han kom med för spaning? Nu ligger det i hans intresse såklart att vi ska trycka mycket. Men han säger att han märker tydligt, och han har det här är inte börsnoterat så det finns ingen anledning för honom att vara överdrivet optimistisk eller tvärtom. Sen vill han ju såklart ha kunder. Men han säger att han ser en tydlig trend att den yngre generationen älskar tryckta grejer. Intressant. Mina barn har fått CD-skivor, de har börjat köpa K-pop CD-skivor och vill nu att jag ska frambringa en CD-spelare. Ja, du ser. Och liksom, du älskar ju tryckta magasin och vi råkar ju ha ett tryckt magasin som heter Finansmagasinet som ni kan prenumerera på väldigt, väldigt billigt. Men ni kan också ladda ner appen. Det säger vår chefredaktör att vi alltid ska säga. Ja, exakt. Ja, jag tycker framförallt om tryckta dagstidningar, lite gammeldags. Fast just nu har jag ingen och det känns lite tomt.
Men tänk bara, jag tycker också det är väldigt intressant spaning det här, när jag pratar med den här Jan på Just Nu, så säger han det också att en USP som de har, det är att man kan gå in i butiken. Att man inte bara gör onlinebeställningar, att man går in i butiken och så får man liksom grejerna på plats. Du först kan klämma också, och känna liksom, på det förstår jag. Ja, Vi förstår bli också människor det. igen, det är väl inte konstigare än så i den här artificiella intelligensens tid. Ja, jag tror det är precis så. Jag var på ett evenemang. Dels så träffade jag en känd mäklarchef som hade över 1 års gardeningliv, vilket jag tyckte var fascinerande. Han gick från Carnegie till ABG, tror jag att det var, och berättade att han var ledig över ett år. Ja, det vet jag vem det är. Han har samma förnamn som jag, va? Det kan jag varken bekräfta eller dementera, han var i alla fall väldigt trevlig. Okay. Jag träffade också en arborist, vet du vad det är? Ja, är inte det en sån som klipper träd? Och det roliga var att den här arboristen lämnade en karriär i finansbranschen. Han tillhörde också en av Sveriges mest framträdande han hade liksom ett finansefternamn av rang. Han kommer från Alfred Berg släkten. Jag har inte frågat honom om jag får liksom namnge honom. Men finanskändis med fin stamtavla som lämnade den själslösa och inomhussittande sifferknäckartillvaron för att klättra i träd. Han har gått en kurs och lärt sig att... Fantastiskt! Och det här är en framtidsbransch, för efterfrågan på arborister ökar. Det är svårt att få tag på dem. Mycket villaägare som vill ha hjälp. Och han berättade att han lyssnar på varje avsnitt av Börsor eftersom han kör mycket bil till de här villaägarna i yrkesutövandet som arborist. Det här var roligt! Jättekul! Vilken bredd vi har i vår publik. Det gör mig väldigt glad. Sen kom det fram en annan kille som var masterstudent och skulle bli finansare då, innan han och förhoppningsvis också går över och blir arborist. Han berättade om en rolig knasig teori, och det är att det finns ett pizzaindex i Washington DC. Vi pratade om att Donald Trump tycker om att avisera tullutspel och galenskaper på helger. Han tycker också om att invadera länder på helger. Han gick in i Venezuela och knep Maduro på ett veckoslut. Och om pizzeriorna i närheten av Pentagon i Washington får en ökad orderingång inför fredagskvällen, då vet man att någonting är på gång i geopolitiken. Mycket, mycket bra. Vet du att den mest populära appen i Kina är nej, det är faktiskt ingen arboristapp, men det är en app som heter Är du död än? Det läste jag på Omni häromdagen. Där kan man ge livstecken. Många som lever ensamma, och om man inte har haft någon aktivitet på appen under 2 dagar, så kommer det ett sms eller så till någon närstående. Det är väldigt allvarsamt och säger någonting om vår meningslösa tid, där människor är allt mer isolerade och allt mer ensamma, och allt vi gör är att spekulera på börsen för att berika oss. Eller spela dataspel. Exakt så. Jag tycker det är väldigt ledsamt att det är så. Det låter väldigt bra att man sluter sig samman och hanterar problemet på det här sättet. Jag hade inte tänkt ta upp det, men i Discord-tråden rörande Intellego så har en framträdande röst som antagningsvis förlorat väldigt mycket pengar på Intellego aviserat avsikten att ta sitt eget liv, vilket skapade stor turbulens i den här tråden. Och det ruskiga är att man vet ju inte vad folk heter. Du vet ju inte riktigt vem det är. Det är ju en pseudonym på tråden, så att det här följdes. Jag läser inte tråden själv, jag har fått det återgivet. Men det följdes av en jakt på personen då, där man försökte klura ut vem det var och ett försök att kontakta och se till. Personen överlevde och sen aviserat precis ungefär som man skulle göra i den här appen då, att han hade ändrat sig. Men det säger någonting om, det här kanske inte är en ensam person. Jag förstår ju att man kan må väldigt dåligt av att förlora väldigt mycket pengar. Man kan känna sig både dum och fattig, skuldsatt, vad vet jag. Och folk har ju faktiskt tyvärr tagit livet av sig under många långa tider efter ekonomiska förluster. Men jag tyckte det var en väldigt berörande episod. Jag är glad att det gick väl, som jag har förstått det. Jag hörde till och med att den tillförordnade vdn i bolaget hade åtagit sig att
att vara aktiv i frågan, vilket hedrar personen. Ledsamt att det ska bli så här. Investera inte mer pengar än vad ni kan förlora. Kom ihåg att om ni förlorar allt så finns det andra värden. Jag har en vän som heter Hampus som förlorade allt för några år sedan. Och sist jag pratade med honom så var han glad och lycklig och levde ett enkelt liv ute i skogen. Fint. Som arborist? Nej, men som sökandes efter annan mening i tillvaron, och det går det också. Och som fattig, eftersom han kom ut ur en trading-episod med hög skuldsättning. Men livet kan fortsätta ändå, och jag får intrycket av att han blev mer, inte mindre lycklig av att gå igenom de här jobbiga tiderna. Nu blev det väldigt allvarligt, jag beklagar det. Det blev det. Vi kan prata om Gritty. Har du någonsin talat om Gritty? Nej. Eller känner igen det. Gritty är Philadelphia Flyers maskot, alltså en slags förverkligad seriefigur, eller liksom en rolig plyschgubbe som åker runt på skridskoisen och hejar fram sitt lag. Han tjänar $250,000 om året, nästan lika mycket som Pennsylvania Governors Josh Shapiro, alltså guvernören, den bäst betalda guvernören i landet. Men han tjänar mindre än Rocky the Mountain Lion, som är Denver Nuggets maskot, som tydligen tjänar över $600,000 om året. Harry the Hawk, som tillhör Atlanta Hawks, tjänar $600,000, och Chicago Bulls Benny the Bull tjänar $400,000 om året. Man ska alltså inte bli daytrader och aktiespekulant, man ska bli maskot för ett stort idrottslag i USA. Då kan man tjäna stor kova. Och om man vill ha lite gratis nöje under helgen så kan alla komma till Hotell Gässlingen i Skanör, där bor Gåsan. Men det gör den definitivt. De har till och med ett hus som heter Gåshuset, som är en del av hotellet. Man får gåshud. Det får man, och där kommer EFNs illustratör Gabriella Agner att ställa ut sina verk, där hon ju illustrerar både vackra framsidor och mina krönikor också. Och så kommer man att kunna se på hennes verk, och det är gratis för alla på lördag klockan 11 till 2. Nu har vi pratat om konst, livet och döden, gulliga maskotar, höga löner, djupa dalar. Jag har några punkter kvar som jag tänkte ta upp inom den liksom ordinarie ämnet. Om du orkar. Ja. Jag undrar om det här blir en bra eller dålig podd för övrigt. Ja, men lite mindre spretig kanske än vanligt. Ja, det är väl extremt spretig, skulle jag säga. Eller jag tycker ändå det finns en liten tråd. Desperation. Nästa torsdag är det Riksbanksbesked, eftersom podden kommer ut på fredagar, så jag tänkte jag kan nämna det. Ingenting kommer ju hända, räntan kommer lämnas oförändrad på 1,75. Möjligen kan man påpeka att en norsk krona kostar väl typ 90 öre. Det är väldigt billigt med norska pengar, och i Norge får man typ 4% i ränta. Skapar fascinerande möjligheter. Jag tog upp det här för att jag har tänkt på ditt resonemang om prognoser, och häromdagen kom alla konjunkturrapporterna på en och samma gång. Swedbank, Nordea, DNB Carnegie, Handelsbanken och Söderberg och Partners kom alla med konjunkturutblickar samtidigt. Jag är fascinerad av att man släpper dem likadant. Så när jag bläddrat i dem och tittat på de här inflationsprognoserna som går upp och ner, och sen blir de ett rakt streck in i evigheten. Ja. Exakt så. Det är som att det finns liksom en magnet vid 2% om man tänker på inflationen. Och om man tänker på BNP-tillväxten i olika länder, så efter 2-3 år så går man alltid tillbaka till snittet. Gud vad dåliga de är ekonomerna, tänkte jag. Men sen satt jag ju samtidigt i ekonomibyrån i måndags med Andreas Wallström på Swedbank, Annika Vinst på Nordea, och tyckte att de var väldigt försiktiga och odramatiska och sa att det här blåser över, allt blir precis som vi hade tänkt innan. Men jag måste ju också och jag var ju dramatisk och sa att allt kommer gå åt pipa, nu kan vi ha det så här, Europa måste sätta hårt mot hårt. Men de fick ju rätt. Det blev ju precis som vanligt i slutändan, innan till och med veckan var slut. Vad var det den danska utrikesministern sa? Att den här dagen slutade bättre än vad den började. Apropå onsdagen.
Men annars, om man ska guida framåt, så Martin Blomgren, vår favorit eller en av våra favoriter såklart, på EFN, analytiker, skrev en artikel på efn.se där han berättar om vad man ska se upp med under rapportperioden, och det är ju då verkstadsdagen den 27 januari. Då det koncentreras väldigt väl, nästan som konjunkturrapportsdagen häromdagen. 27 januari kommer alltså Sandvik och Atlas Copco, båda brukar komma runt lunchtid. Ja. Aleima kommer också, tror jag. Det kommer bli en riktig Sandviks vändskär, är ju konjunkturmätaren. Jag är orolig för valuta, jag är orolig för Kinas återhämtning, tulloredan och hur det ska gå. Traton kommer ju med någon slags, inte riktigt omvänd vinstvarning, men kassaflödet såg bättre ut än man hade tänkt i alla fall. Så att det verkar inte gå så himla dåligt för all verkstad. Lastbilarna kanske rullar på, kanske vänder upp i Nordamerika. Ja. Det är 48 månader kvar på 2020-talet, läste jag. Då börjar jag tänka 4 år gånger 12, och det verkar ju stämma. Ja, det stämmer nog. Ja. Men eller om det är någon lyssnare och tittare som inte håller med, så mejla igen. bursur@efn.se. Men det här är Datatrick som jag brukar läsa, som vars upphovsman, han heter Nick Collas. Han säger att det är nyttigt för hjärnan att tänka på tidsperspektiv i månader istället för år. 4 år känns som en extremt lång tid, och det gör inte att man får bråttom. 48 månader kan kanske skapa en känsla av att det ligger ganska nära. Det är ganska angeläget. Så kan man fundera på vad som kan inträffa på 48 månader. Och i Donald Trumps tid händer ju saker på bara 48 timmar. Han skriver också att chansen eller sannolikheten för en recession under de kommande 4 åren är ungefär 60%. Jag vet inte hur han kom fram till det, men det är väl värt att fundera på. Du tror på mer 61%? Ja, men jag tror väl på 160% chans för recession. Okej, 2 sista punkter. Jag vet att vi borde ta helg för länge sedan. Telenor sålde en grej i Thailand, var det väl. Fick in en massa miljarder på det. Ska renodla sig och fokusera på Norden. Jag tycker det låter bra. Handelsbanken var det väl som skrev i sin analys att det här öppnar för ett förvärv av 3. Att man konsoliderar den nordiska mobilmarknaden och köper en operatör. Det blir en operatör mindre. Spännande tanke tycker jag. De har ju svårt att fixa tillväxt till operatörerna. Det är roligt att höra på Rish spekulera om affärer. Min invändning är att jag har hört på Rish att Investor gillar att äga 3. Inte för att det är en så stor och bra business. Investor som har Saab och riktiga industribolag klarar sig utan det här. Men de har gillat att ha kontakten med Hutchison Whampoa, med en affärsfamilj i Hongkong. Investor har varit bra på att behålla och bygga relationer i Asien. Du kanske minns att de var faktiskt delägare i Alibaba, men tvingades städa bort det i finanskrisen. Ett litet misstag sett i backspegeln. Såklart, men man kan också se det som ett kvalitetstecken på att man tidigt förstått vikten av asiatiska kontakter. Kanske talar det emot en sån här affär. Sista affär. Sant. För 3, precis. Och 3 är ju en intressant framgångssaga, får man ju säga. Peder Ramel, en god vän som har byggt upp det under många, många år. Och nu har de en intressant vd som jag vet att EFN har intervjuat. Kul, tycker jag, med intervjuer. Sista affären då. EQT köpte Color Capital som är stora. Det är en jätteaffär för övrigt också. Massa miljarder. Ja, var det 3,3 miljarder dollar? Ja, eller, något sånt. Typ. Vi säger en rumsservice-siffra som börjar på 3. Ja. 30. Och så gångar vi det med... valfri dollarkurs. Jag är trött nu, men jag tar upp den då för att det är viktigt, för att det här handlar om de så kallade secondary markets. Du har ju pratat mycket om en del om avyttringar av investeringar i riskkapitalfonder. Jag tror att det här är ett intressant steg i att bli större på sekundärmarknaden, för att det är ju svårt att sälja saker, svårt att realisera investeringar i riskkapital som tenderar att bli längre än vad man hade tänkt med de här fonderna. Om man får till en bättre sekundärmarknad, alltså en börs för andelar och investeringar i riskkapitalbolag, då skulle det bli mindre problematiskt att innehaven finns för länge. Och jag tror att det kan vara ett nästa steg inom private equity, och det är i alla fall tveklöst en väldigt het del av private equity, och EQT
verkar ju liksom ha en förmåga att växa vidare där det bubblar. Så att jag tror att det här är spännande. Ja. Men viktigt också att komma fram till din slutsats att man växer vidare där det bubblar. För nog är det lite bubbligt på sina håll inom inte minst private equity. Och ja, men så är det ju. Men jag är så trött på mig själv när jag alltid sitter och bashar EQT. Ja. Vilket jag kommer att göra nu tar vi helg. Nu tar vi helg istället. Vila och återhämtning är viktigt. Pengar är inte allt. Ät en semla och ha roligt. Njut av livet. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.